Jag ser det klart nu framför mig. My love, jag skulle döda för dig. Du måste sätta på mig. Nej, okej, vad är det här? Du måste höra, det är obligatoriskt. Jag har fått ett lugnare. Okej, det blir, jag kan inte koncentrera mig. Den måste vara på. Alright, varför har ni ens en massage? På Warner Music, där får man massage. Får man massage och hits. Slåss. Spela FIFA. Du delar på allt. Jag skulle få psykbryt av att han hela tiden trummade, klappade eller fixade med någonting som låter. Träna tillsammans varje dag. Göra mycket musik. Flytta isär. På tak. I rymden. Spelas in på Mandelmans gård. Det här är inte väldigt bra. Det här är väldigt mysigt. Det är bra att se på din nya singel. Morgonsläppta. Och den kör ni. Den kör vi nu. Jag ser det klart nu framför mig. My love, jag skulle döda för dig. Pang, pang. Men du ber mig hålla low key. My love, för de har ögon på dig. Luvan den är på när vi ses någonstans. Tårarna de rinner ända ner till din hals. Säg vad de vill men inget är sant. Jag känner hur du brinner här i min fan. Så vi dansar tätt. Höfterna går igång, det betyder att det är en hit. Jag skulle döda för dig. Bam, bam. Sjunger den? Nej, jag kan inte sjunga. Jag ser det klart nu framför mig, så. Jag ser det klart nu framför mig. My love, döda för dig. Bam, bam. Men du ber mig hålla Loki. Ah! Från den nya. Aha. Men nej. Fan, varför gör ni så här mot oss? Ja, det ska vi kunna. Det är för bra låt för att veta ens titta på. Så. Den heter... Nej, det här måste ni klippa. Vi hörde den nyss. Den heter... När du ser. Jag tror den heter... Nej, ingen ser. Den heter ingen ser. Nej, ingen ser. När ingen ser. När ingen ser. Eller när ingen ser. När ingen ser.